välkommen till Destination Vemdalens videoblogg som även kallar Magasin Vemdalen. Det är bra omlopp på gästerna här i området och fantastisk skidåkning med mycket snö. I ett pressmeddelande som Skistar gick ut med i december så uppgav de att det är det största snödjupet, högsta snödjupet till och med, på 10 år. Inte illa? Nej, absolut inte. Och vill man varva skidåkningen med andra aktiviteter så händer en hel del redan nu till helgen. Ja, på fredag går premiären av Vemdalen Örmarknad. Vi släppte ungefär 200 biljetter i december som tog slut väldigt fort. Och vilket gjorde att vi släppte på ytterligare 100 biljetter, sålde slut på ett par dagar. Så nu gäller endast köp i entrén, så kom i tid klockan 16.00 på Vemdalsskalet Högfjällshotell nu på fredag. Vi har också premiär av Night Snowrun som går av stapeln på lördag klockan 17.00. Vi springer i månljusets sken, 12-6 kilometer med olika höjdprofiler och rätt ut på fjället. Och vill man ha fler tips på aktiviteter att göra i Vemdalen så surfa in på vemdalen.se, kolla in våran kalender eller varför inte kika in på turistinformationen på Skalets torg som är öppen alla dagar mellan 10 och 17.